Ja, Vattenfall. Här har ni verkligen lagt kabel. Det är ju massor som Bosse har fått i sin slottermaskin. Jag vet inte hur många meter kabel det är, men det är bra mycket. Och det har ni bara lämnat kvar i åkern. Så när slåmaskinen kom in i det här så gick det åt helvete såklart.